Välkommen tillbaka efter sommaren. Det är ju så att sommaren börjar snart gå mot sitt slut och man ska tillbaka till jobbet och kanske ha lite extra koll på börsen. Så jag tänkte här vi ska diskutera lite vad har hänt över sommaren och framförallt lite så här, vart står vi just nu? Och Intressant är hur det har utvecklats på Stockholmsbörsen. Det är nämligen så att småbolagen, de taktar efter ganska så rejält. Här har jag brytit ner börsen i sina olika storleksindex. Så Vi har Large Cap, det är den blåa. och Sen har vi Mid Cap, turkos och Small Cap, den gröna. Alla de egentligen delarna av Stockholmsbörsen är upp närmare 30 sen årsskiftet. Och jag gjorde en liten halvårsuppdatering här för någon månad sen eller två och då var det ungefär samma. Sommaren har gett lite extra skjuts uppåt men ingenting anmärkningsvärt. Däremot, när vi spänner tillbaka och kollar på First North tillbaka till årsskiftet så märker vi att där, bland de absolut minsta bolagen, där taktar man kursmässigt efter ganska så ordentligt. Det indexet ligger i princip noll. Vilket är ju en ganska stor skillnad när storbolagen ligger 30% upp och många av de här mindre, ofta ganska tillväxtorienterade, i princip ligger still sen årsskiftet. Det är ju index i sin helhet. Sen finns det en del som faktiskt ligger negativt och någon givetvis då som taktar på. Kollar man de absolut mest omsatta på First North, det finns det här First North 25-indexet. Vilket är lite likt OMXS30, alltså mäter de mest omsatta aktierna. Fast istället för Stockholmsbörsen så är det på listan First North. De är ju ner närmare 11% sen årsskiftet. Och där hittar vi. En hel del av de här större populära bolagen som Embracer, Paradox, Kambi, Acelio och några fler som har haft ett ganska tufft 2021 än så länge. Men eh, det är än så länge. Vi är ungefär åtta månader in, men det är intressant att ha med sig och det är kanske för eh, med lite negativt sentiment, för det är ganska många privata investerare som äger just de här små bolagen. Om vi just bara jämför OMXS30 och First North 25 så märker vi hur enorm den här kursskillnaden är sen årsskiftet. Här har vi OMXS30 och de stora bolagen. SKF, Atlas Copco, ABB, eh, Handelsbanken och så vidare. De här stora välkända, kanske inte alltid de mest tillväxtorienterade, men har gått väldigt bra under 2021. Medan tillväxtbolagen då taktar kraftigt efter. Nu får vi se hur det här utvecklar sig framåt. Nu är ett år, eller till och med bara åtta månader, en ganska kort period att jämföra. Kikar vi tillbaka fem år så märker vi ju att ja, men det är just små bolag som har varit tillväxtdrivarna. Nu ser vi ju här First North 25-indexet är ju det som har gått absolut allra starkast de senaste fem åren. Och egentligen efter pandemin har utvecklingen varit otroligt stark. Kanske är det till och med lite rimligt med en viss återhämtning i kursuppgången. Så den som är långsiktig vill ju till då att man blickar förbi just sådana här kvartal, halvår eller kanske hela år där man taktar lite efter. Om man nu har en långsiktig tro på tillväxtresan. Det är en bra påminnelse just att småbolag, där det finns, mer tillväxt och energi, men brukar också ha vad man kallar för lite högre risk. Eller åtminstone lite mer volatilitet. Kan man hantera det där, ja då kommer det ofta bli ganska bra över längre tid. Men så här lite mer kort och medellång sikt, ja då kan det vara lite jobbigare i portföljen. Bara en litet medskick sådär ur, ur vart vi står efter sommaren. Vi ser att det är en ganska stor skillnad fem år tillbaka, sedan januari 2016 så är ju First North-listan eh, upp ungefär 300% medan OMXS30 är ungefär 50% upp. Vi ska säga så att det här är prisindex, och det är inte inklusive utdelning. Vilket hade väl adderat lite på storbolagen, men eh, inte närmare 300%. Så lite perspektiv bra med sig. Annars är ju det man fokuserar på ganska mycket är inflationsfrågan. Kommer den dyka upp? Kommer den vara bestående eller kommer den sen att försvinna? Kollar vi lite på råvarupriserna så märker vi att det är just nu ganska stora prisökningar bland en hel del råvaror. Här har jag dragit ut några av dem, det kanske inte är en fullständig lista. Men då har vi både lite metaller, tenn, koppar, vi har aluminium. Alla upp ganska mycket sedan årsskiftet. Men vi har även lite ädelmetaller. Platina, palladium, guld, silver. De har det gått mycket sämre för. Och Sen har vi även energiv, VTI bränt. Framförallt det som har hänt här över sommaren. Kaffepriset har stuckit upp. Kan vara lite extra bra att vara medveten om här i Sverige och Norden. Där vi är ganska flitiga kaffedrickare. kan ju mycket väl bli så att priset tickar uppåt lite här framöver. Om nu Eh, terminspriset på kaffebönorna fortsätter att ligga på den här nivån. Eller om det till och med ska upp lite till. Men det, det är en stor grej som hänt över sommaren. Timmerpriset har fortsatt ner över sommaren. Det var ju en sån stor effekt efter pandemin. Att man satt hemma började renovera mycket mer hemma. Eh, men också fortsatte med mycket av byggandet i största allmänhet. Vilket drev timmerpriset upp. Sen så blev det väl förmodligen ett för stort utbud. Många av eh, leverantörerna av timmer ville hänga på prisutvecklingen och nu sitter vi med en eh, ganska kraftigt tapp i priset. Det här är bara under 2021 där vi såg timmerpriserna rusa upp närmare 100 Första månaderna till att därifrån mer än halverats eh, ner till de nivåerna vi är just nu. Från årsskiftet sett minus 40 i timmerpriset. Det här är ju några kanske sådär, spaningar att ha med sig. Inflationen och sådana här större makroekonomiska trender de är svåra att förutspå och svåra att kanske se. Sådär, men är ändå värt i alla fall att veta och se att vissa råvarupriser tenderar att stiga just nu. Vi får se vilket utfall det får. Men på tal om inflation så har vi fått nya inflationssiffror. Här är tillbaka till år 2000, den svenska inflationen. Och den har ju legat här någonstans kring 1%. Det blir väl ungefär genomsnittet om man drar ut det. Just nu, eh, sen juli månad, så ligger inflationsmåttet med KPIF, alltså fast ränta, på 1,7%. Så vi börjar ju närma oss det målet man faktiskt har. 2% plus minus 1 procentenhet. Så att egentligen är ju inte inflationen just nu alarmerande, utan den är snarare normal. Det man funderar på är väl om den här trenden ska fortsätta som vi har sett efter pandemin. Att den ekonomiska aktiviteten går igång ordentligt och att det driver med sig prisökningar. Än så länge syns det ju riktigt, inte riktigt i statistiken, men det är ändå en oro som många har med sig. Kollar vi utan fastränta så är inflationsmåttet KPI det här vanliga 1,4 procent. Det är sen juli. Kollar vi på räntorna, för det är där man kanske kan ana lite oro. Om nu inflationen går upp, ja men då brukar ju Riksbanken parera det genom att höja reporäntan. Och om nu marknaden tror att reporäntan ska öka, ja då brukar det spegla sig i marknadsräntorna, statsobligationer som handlas hela tiden. Om de förväntar sig en prisökning då brukar de handla upp det redan nu. Och egentligen ser vi inte någon kraftig förändring i just marknadsräntorna. Det här är tillbaka till förra året, 2020 januari. Det är mest bara för att fånga in hur det är i pandemin... Det här speglar ju alltså vilken ränta du får om du lånar ut till svenska staten. Den mörka här är om du lånar ut till svenska staten på 10 år den gröna på fem år och den ljusgröna på två år. Så lånar du ut pengar till svenska staten på 2-5 år då får du betala för det lånet, för det är negativ ränta i dagsläget. Medan om du lånar ut på 10 år, ja, då får du en ränta men den är ganska så marginell. Ungefär 0,15 eh, i ränta. Men vi märker ju här, i pandemin... Eh, de här speglar ju lite förväntningarna av svensk ekonomi. Så i det absoluta mörkaste tillfället där ja, då trodde ju alla att det här skulle bli totalt katastrof. Så att, Visst, de speglar vad marknaden tror, men marknaden har inte alltid rätt. För vi märkte att det blev ju inte total katastrof där i mars. Utan vi tog oss igenom även den motgången. Men vi har inte sett någon kraftig skjuts uppåt ännu. Utan Vi såg i inledningen av året att räntorna började stiga ganska kraftigt. Men sedan dess har de legat still och över sommaren har vi till och med sett en viss tillbakagång i de svenska marknadsräntorna. Och Det här är ju de nominella räntorna. Alltså om du lånar ut till svenska staten. Nu är det här ofta ganska stora belopp, så det är ingenting vi privatpersoner gör. Men det är ju sånt här räntefonder och pensionsstiftelser och liknande gör. De köper ju de här Och När man lånar ut då på 10 år, då får man en liten ränta. Men det är ju den nominella räntan. Den reala räntan, alltså justerat för inflationen, är ju fortsatt negativ. Så i i praktiken kan man väl säga att man nästan då får lite betalt för att faktiskt låna. Då inflationen äter upp lånet. Enkelt förklarat, nu väldigt övergripande. Ja, men mer bara det och ha med sig att vi har inte sett några enorma rusningar i eh, marknadsräntorna ännu. Och Jag tänkte att jag slänger in även den amerikanska. Eh, den spelar ändå ganska stor roll. USA är en viktig ekonomi. Både för Sverige, men globalt sett. Och även i USA, har vi tillbaka till förra året så såg vi här i inledningen av året att räntorna började stiga men har egentligen sen dess fallit tillbaka. Och även den amerikanska tioåriga räntan är under 1,5 just nu. Så även den börjar befinna sig i negativt eh, realränteläge. Alltså där inflationen är högre än den här nominella räntan. En intressant aspekt. Så att Inflationen det kommer fortsatt vara en viktig eh, diskussionspunkt under hösten. Vi får se lite vad både Riksbanken, och Federal Reserve och de andra centralbankerna Vad de diskuterar när de diskuterar sina fortsatta eh, både stimulationsköp eh, när de köper obligationer i marknaden men också hur de kommer att göra med räntorna. Och det är väl det som investerare har som ett litet orosmoln. Kommer den här inflationen komma med en catch-up-effekt? Vi ser det stiga ganska kraftigt under en kort tid. Än så länge syns det inte, men värt att vara med sig att råvarupriserna börjar stiga. Så att det finns ju alltid då en viss inneboende risk för det. Och om inte annat så har småbolagen gått ganska dåligt. Nu får man då fundera på, tror man återhämtning där eller kan det vara fortsatt på kort sikt ett dåligt sentiment? Hösten ja, den kommer att visa oss i alla fall lite mer i hur det där utvecklar. Och det ska bli spännande att se. Jag skickar med dig en fråga också. Vad är dina tankar kring just småbolag, storbolag? Tror du vi får se en trend tillbaka där man plockar hem vinsterna i storbolagen och stoppar in i småbolag? Eller får vi fortsatt momentum, alltså att storbolagen fortsätter uppåt och småbolagen har fortsatt ganska negativt sentiment framåt? Dela gärna dina tankar. Det är kul att bara få en känsla för vad ni tycker och tänker där hemma. Och så lycka till nu under Börshösten. Vi ses och hörs framöver i nästa video.